God morgon på er. Jag är helt nyvaken. Men jag tänkte, gud minus. Men jag tänkte att jag ska ta med er på ytterligare en vlogg. När vi ska åka ut idag och gå på husvisning. Jag tror också att det är så att vi ska åka iväg en sväng och hämta upp en ödla också. Så att häng med. Sådär, då är man färdigfixad. Plattat håret och fixat lite så. Så att redo att åka helt enkelt. Jajamän, då sitter vi i bilen nu. Eller jag sitter i bilen. Medan Andreas är ute och rastar Bubba. Innan vi ska åka. Och som det ser ut just nu så blir det nog inte att vi åker och hämtar ödlan. Det var i så fall en skäggagam vi skulle hämta. Utan antingen så blir det vid ett senare tillfälle. Eller så kanske det är så att vi har en vän som bor lite närmre, för det är ändå en bit bort att köra från där vi bor. Så vi kanske har en vän som kan hjälpa oss och hämta upp ödlan åt oss i så fall. Så att just nu så är det bara att vi ska åka på husvisning. Sen får jag se om jag lägger upp den här vloggen bara med husvisningen. Eller om jag kanske väntar och klipper ihop det här med när vi ska typ hämta upp ödlan eller så. Så att vi får se. Det är lite spännande ibland, för jag vet inte alltid hur de här inspelningarna blir i början. Så att, men vi får bara helt enkelt haka på och se vad det blir. Vi kör lite mat på vägen med att köpa några kycklinghamburgare, för vi har lite tajt om tid att hinna till visningen. Nu är klockan typ 2:05 och vi ska vara på visningen 2:00, och det är ändå en bit kvar att åka, så att det var gott. Alltså jag kände mig jättedåsig både i huvudet och i ögonen innan jag käkade, för att jag sovit jättedåligt. Sovit jättelite timmar, vaknat hela tiden. Så att jag kände mig som nyvaken, och någonting som ändå är bra om man ska iväg på till exempel en husvisning, så att man verkligen har sina sinnesfulla bruk. Så att liksom alla sinnena är pigga och alerta och i fokus. Så det är bra att äta innan, äta och dricka. Så att bara av att käka nu så kände jag redan hur jag blev piggare. Jag kan säga lite, det här huset har vi faktiskt varit och tittat på tidigare. Vi var på en husvisning för en vecka sedan. Nu när jag spelar in detta. Och när vi var på väg hem från den husvisningen så skulle vi ändå åka förbi det här huset. För att vi har väl ungefär 3-4 hus som vi har att titta på just nu som är intressanta. Och det här var liksom den som kom på plats nummer 2. Och då kände vi att om vi ändå åker förbi det stället på väg hem, så kan vi lika väl åka förbi och kolla hur det ser ut på utsidan. För om det ser intressant ut på utsidan, då kan det vara intressant med en husvisning inuti. Men ser man redan från utsidan att nej, det här är ingenting för oss, då vet jag att då kan vi stryka det huset från listan. Och inte behöva åka en extra onödig vända på en husvisning. Men när vi kom dit, vi blev väldigt liksom glatt, förvånade, överraskade över att det hade så mycket potential. Absolut mycket att göra på huset, eller liksom på tomten och så. Men sjukt mycket potential. En enormt stor tomt på cirka 7000 kvadratmeter. Ett stort hus på, jag tror det var 220 kvadratmeter. Plus en skola som ligger på tomten. Som också är så här 150-200 kvadrat. Och den skolan hade ju varit det ultimata för oss att ha alla våra reptiler i. Och till och med kunna öppna som ett tropikarium hemma på tomten. Så att man har liksom, ja, men man har verkligen sitt arbete, alla arbete. För att jag har ju ändå tänkt att jag vill ju liksom kunna livnära mig på det här med djuren och göra lite verksamhet. Men jag har ju liksom flera olika delar som jag tänker att jag ska göra, inte bara en sak. Och bland annat att öppna ett tropikarium finns ju där i tankarna, eftersom att vi har alla terrarium som krävs för det, vi har alla djuren som krävs för det, vi behöver bara lokalen. Men att då kunna ha liksom en lokal på tomten,
Dessutom, precis utanför, så finns det potential för omkring 16-20 parkeringsplatser. Typ 8 eller 10 parkeringsplatser på vardera sida mitt emot varandra, som det ser ut. Så som sagt, sjukt mycket potential. Sen är hela tomten platt. Liksom allt är plan, som gör att då finns det också, då finns det liksom massa möjligheter med det. Men det handlar ju också om hur det ser ut på insidan, för att det får inte vara ett extremt renoveringsobjekt direkt när man flyttar in. Att det kommer vara ett renoveringsobjekt generellt, det har jag räknat med. Men vi vill ändå kunna flytta in och veta att de första 3-6 månaderna kanske inget akut måste göras, mer än att man kanske måste måla om och såna här grejer. Så att det inte är så här riktigt, riktigt dåliga saker. Så att det är det vi är på väg nu ska se. Så att, det är spännande, det är intressant. Man är lite nervös, man är taggad. Vi längtar efter det här, liksom, att hitta någonting ännu större än vad vi har idag. För att ge oss ännu mer möjligheter att kunna utvidga och utveckla allt det här som vi håller på med idag. Att gå från hobbynivå till verksamhetsnivå, det är ju det. Då får vi se när vi kommer fram. Vi är nära nu i alla fall. Någonting som jag tycker är väldigt fint är att det här stället som vi ska till ligger inte allt för långt ifrån vatten så här. Jag vet inte om det är, jag tror att det är en sjö. Det tror jag att det är. Men det ligger väldigt nära, så det är typ gåavstånd. Så att det är väldigt mysigt att ändå kunna ha nära till någon form av, jag vet inte, sist vi var här så såg vi faktiskt folk som var ute och fiskade. Så man kan tydligen fiska här och man kan säkert bada också kanske. Så det är lite trevligt. Åh, hallå! Glöm inte att gå in och prenumerera. Tack så jättemycket. Här har vi det. Så här är lite då, insidan. Och här kommer det ett jättestort härligt typ vardagsrum eller alla rum eller vad man nu skulle vilja ha det till. Men härligt med så många stora fönster. Titta vilka mysiga eller så här kyrkliga glasdörrar som är till entrén. Stora härliga fönster här också. Jättefint. Ja, då går vi upp på övervåningen. Kollar här. Här fanns ett till kök. Så det är två kök här, ett där uppe och ett där ner. Titta här, det är gulligt, ett trappsteg. Upp. Typ ett till rum. Och titta här. Vad är det här? Wow! Åh, vad fint! Lite roligt ändå att säga att man ska ha sitt sovrum eller vad man har, så har man trappan ner här också. Vi går in i skolan här idag. Det här är ju det som är både där nere och där uppe på väg går upp. Det här är faktiskt någonting som är jävligt spännande, för jag menar, tänk om det här kunde bli ett tropikarium. Där folk kommer in. Jag menar, titta här. Det är det här som är så grymt med gamla skolor. Stora fönster med stora rum, stora salar. Det finns så jäkla mycket potential. Att ha, alltså, reptiler här inne. Men jag ser ju. De här rummen är så pass stora så det finns så mycket potential i dem. Så här. Alltså det här är det ett mindre rum, men det är fortfarande stort. Alltså det är verkligen stort så att det har potential. Okej, ska vi se. Man ser gamla saker som man ser från gamla andra ställen också. Ja, känner igen.
Ni ser här. Här är också ett sånt här stort rum. Här har vi gamla slöjdsalen. Ja, precis. Ska vi se, då får vi kolla nedervåningen här också. Om det finns potential här med. Men här, kolla. Här är också ett jättestort bra rum. Och det är fortfarande väldigt bra ljusinsläpp trots att det är liksom, om man säger att det ligger lite grann markplan under marken. Här, alltså jag ser med en gång att här inne skulle man ju ha liksom det här rummet där man tar in alla reptiler när man ska göra rent terrarium eller göra rent djuren eller liksom så här. Inte för karantän direkt, men just för rengöring och sånt, det hade varit perfekt alltså. Riktigt bra. Eller oj, jag missade det här. Kolla här. Det här hade också varit sånt där grymt. Här liksom kan man ju ta dit de stora varanerna och sånt. Man ska ha dem när man tar dem en gång i veckan till ett duschrum. Jag kommer gå in på det mer, varför man ska göra det. Men det är ett jävligt bra rum alltså. Som sagt, det är självklart en del att fixa med. Absolut, det ska man inte sticka under stolen med. Men det kommer nästan vara vilket som man än köper. Ja, vi fortsätter här och kollar. Oj, vad är det här? Jaha, här var något. Jag vet inte, sån stor pannrum ser det ut som. Det är ett pannrum. Det är ett pannrum, okej. Okay. Och ved och sånt också, okej. Okay. Och här får man inte ha någonting. Här kan man ha typ all privat förvaring i så fall. Som man har. Det känns ju som att nederdelen, här är garage, okej. Okay. Jag tror att det får nästan bli att, vi säger att man skulle köpa detta. Så får det nästan bli att den här nedervåningen, den är för oss privat. Att här nere, här har man karantänen till exempel. Om vi går, här har man förvaring och kanske man har det här borta med. Och så tänker jag att här då sätter man djuren på något sätt och här får man se. Men jag tänker att här kan ju till exempel karantänsrummet vara. När man får hem nya djur och de ska liksom vara i karantän. Så kan de vara här. För att man är liksom, då är de en hel våning ifrån de andra. För jag tror att det där uppe är stort nog för att räcka till ändå. För man kan ju fortfarande ha djur även i ställningar eller någonting. Längs den här breda hallen eller gången. Jag tänker bara så att ni ser här att till exempel här kan man ju lämna det fritt eller ja, det finns ju möjlighet att göra typ här och här, göra olika typ terrarieställningar. Ni ser, man har ju hela den här långa stora väggen som man ska kunna lägga ha terrarium på. Alltså att här kan man ha lite mindre djur, lite mindre terrarium som inte är kanske så stora eller som sticker så långt ut så att man inte förstör bredden på gången så att folk fortfarande kan passera förbi här omkring. Här kan man ha något där. Nej men alltså, och titta här, här är handfat för folk att tvätta händerna eller om vi tvättar händerna när vi går runt här. Och om ni hör att jag är andfådd så ja. Det är på grund av min astma, så att det blir lite svårt för mig. Det är som att det är väldigt mycket upp och ner. Det är stora ytor. Jag vet inte hur stort det här är, men det andra huset, det är ju 220 kvadrat. Men jag menar, vilken potential är inte det här för ett tropikarium? Verkligen. Så här tänker jag att jag filmar och kollar här. Jag menar, det är som gjort för att man ska sätta en skylt där. The Big Pet Family. Tropicarium. Och kolla här. Den här ytan, den är så stor så att det tekniskt sett skulle få plats kanske 10 bilar där, 10 bilar här. Eller då om man vill faktiskt göra med lite mer yta på varje parkering ifall det är liksom, ja, det kommer familjebil eller alltså med barn och så. Så att man kan göra 8, 8. Så att någonstans mellan 16 till 20 parkeringar får jag ändå plats här. Och det är liksom precis utanför. Alltså,
Ja, men det är så grymt där. Jag fick precis reda på nu, vi stod och pratade med mäklaren. Det här huset är cirka 300 kvadratmeter. Och här är ju då huset som blir boendehuset. Och det här räknar han på också skulle vara typ 300-350, inte 220. Så det är ju liksom sjuka ytor. Det kommer finnas mycket plats över, det kommer finnas så mycket potential och möjlighet till så mycket att man kan göra så mycket i livet. Jag ska visa er lite här nu. Vi kan börja med tomten här då, kring huset. Som sagt, det är ju fortfarande att fixa appar. Kommer vara mycket att behöva göra. Jag menar, fixa här. Här ska jag fixa en stor, fin, bred gång in till entrén. Alltså, egentligen plocka bort hela det här buskaget. Träd kanske får vara kvar. Jag tycker det är mysigt med träd. Men buskaget tyvärr får jag åka. Men jag menar, kolla här nu. Här är entrén då. Men jag menar, kolla. Den här gräsytan, den här tomten som man har bara framför huset. Och så fortsätter det runt så här. Och så hela vägen hit. Där finns det en liten dörr. Som är, det är jättemycket yta. Och så kan vi fortsätta här. Här kommer vi då till baksidan. Tomten. Vi ser här också väldigt stora öppna ytor. Och våran tomt går lite bakom träden. Det ska finnas en typ som en stenmur. Så att... Och där ligger liksom ett garage. Eller något mitt i allt. Ni ser, så här ser huset ut då. Och där är det där stora rummet med alla de där glasrutorna. Och här tänker jag ju med att ska öppna upp köket. Öppna, för det är ett rum där och så är köket bakom, att man öppnar upp den väggen och renoverar om ett jättefint kök. Och sen då så har man en jättefin altan och så att komma ut på. Så här. Så att... Jag vet inte om man ser om det är där längre ner som våran tomtgräns går eller något. Så här. Och där är ju då ett av garagen. Sagt, det är en förvaring där. Och här är då baksidan på tropikariumet. Eller ja, skolan, det är en skola, men jag säger tropikariet som att jag redan har köpt det och bor här, men ni fattar vad jag menar. Så att de som även går här, alltså om ni tänker er, alltså besökarna, så kommer det gå in i de här stora rummen och salarna och titta på djuren. De kommer ju titta ut mot det här. Så det kommer ju verkligen bli liksom tropiskt på tropiskt lite grann, eller så här att man går runt och kollar liksom exotiska tropiska djur i liksom tropiska terrarium, regnskogsterrarium, men när man också tittar ut genom fönsterrutorna så bemöts man också av natur och träd. Alltså helt, helt magiskt. Ja, som sagt, jag vet inte fan. Någon typ av garage på tomten. Små garage, men ja, extra förvaring. Vi löv extra förvaring. Och så här då. Och så ska jag gå runt och visa, för det är mer. Det är mer som har kommit till. Så som sagt, här då. Eller det man kan göra är att bara ha parkeringar här. Och här gör vi alla våra kaningårdar. Det är som sagt ingen som är bestämt än. Men ser ni det här? Hela den här stora gräsmattan. Eller hagen eller åker, jag vet inte vad man ska kalla det. Det tillhör också våran tomt. Det här är också i så fall vårat. Så allt det här. Allt det här. Ska filma ut. Titta. Allt det här. Och sen då. Så fortsätter det. Och det fortsätter nedanför träden där. Sen här då kan man ju tömma. Och använda den ytan också till någonting.
För jag kan säga så här, jag har ju en dröm. Jag har en dröm av att vilja skaffa en åsna. En åsna, och så sen att jag antar att man måste ha en kompis till åsna, så typ en åsna och shetlandsponny. Jag menar, det här är den ultimata hagen för dem. Och i så fall så kanske det går att bygga något stall liksom här bakom. Så ja, people, här har ni det. Här har vi det här huset. Det här är ju som sagt inte vår första husvisning. Vi har varit på flera stycken, men det här är den första jag tar med er på. Och ja, det är väldigt, väldigt mycket att göra. Jag tror att det är mycket mer att göra i själva huset än vad det är här i skolan. Så det kommer bli extremt mycket renovering i själva huset. Här i skolan kommer det bli mycket att göra också. Men det känns som att här är det inte riktigt lika mycket, om man säger, skador och problem. Så här kanske det generellt handlar om de mer ytliga sakerna, som du vet, måla om byggnaden eller måla om rummen eller lite sånt där. Lite utav det ytliga. Medans huset är det mycket mer att göra på. Det är det. Så då får man ju ställa sig frågan, alltså det är en ekonomisk fråga. Det är också en fråga om hur mycket vi faktiskt vill göra innan vi ska flytta in i huset. Eller när man flyttar in i huset. Men ja, nu har ni fått följa med på den här husvisningen. Och ni ser ni lite grann vad vi är ute efter. Även om det kanske inte blir att vi köper just det här, så ser ni i alla fall lite grann vad det faktiskt är vi letar efter. Vad det är för ytor, vad det är för möjligheter. Ja. Potential har det i alla fall. Men om det blir vårt, ja, det får vi se. Titta här sen när man åker hem. Titta hur fint det är. Så otroligt fint och mysigt. Att ändå bo så pass nära vatten och sjö. En liten bit längre, alltså precis bakom här som jag inte hann filma riktigt. Där var det också som en bondgård där de hade både får och kor. Så det är väldigt mysigt att man liksom... Det här stället, jag kommer inte gå ut med vart det ligger. Men det här stället är... Det är som att det känns som att man kommer ut lite på landet. Men det är inte landet egentligen så. Utan man bor ändå inte så långt liksom, alltså så långt ifrån det centrala. Så det är egentligen väldigt skönt. För våran del. Åh, vilket härligt väder vi fick idag. Kolla här. Otroligt magisk avslutning på denna dag. Eller så här, husvisning. Tack så jättemycket för alla ni er som ville följa med och kolla på detta. Så får vi se hur det här slutar. Om det blir detta eller om det blir ännu mer letanden. Ha det fint allesammans. Hejdå.